Endast tobi alla här. Utan för kasernen. Väntar på att få en stagga i handen. Tommy! Det här handlar om Tommy. Tommy är kanske en misslyckare, men han blir en karl. Tommy säljer sprit åt små barn. Han sover hela dagen. Han bor med sin mor och bror. Ja, just sin bror. Snart så fyller Tommy 25. Han borde skaffa don, men ligger helst kvar i sängen. Sin egen säng. Men nu kan han inte smita. Nu är det dags. Det kom ett brev från staden och nu händer det strax. Det stod i brevet till Dragsvik ska du snart. Min jävla far! Ett halvt år kvar! Armén gör dig till kar! Snart flyger håret och öringet far! Armén gör dig till kar! Men Tommy blir en dålig soldat! I Ekenäs park där köper Tommy knark och sprit! Just det! Hemlagad sprit. Det var Tommy med skarpa skott. Men man sitter en frän och man knarkar. Han rökt räck och sup i tre där. Tre hela dag. Men man ser syner. Blir det bara bäster. När jävlarna man livar bort med stormgevär. Man ser en häxa och ljusblåtat och en man. Det var en sergeant. Ett halvt år kvar. Armén gör dig till tar. Du kommer hem med bara en fot kvar. Armén gör dig till tar. Armén gör dig till tar. Ska du veta, oj. Armén gör dig till kör!